Nu tror jag så kommer till vi färra skifta år vi till Brynhild, men först så färra vi alltså att hitta efter en inslag här vi får en frasögn om Brynhild Thomsen som sökt och jökna under. Det snur sig om att räcka brott ur samhället. Bilarna enfant terrible. Eller kanske bilarna karra i utlåkatter. Vi då i kniv kvassa vittnen. Jag tar under så glögg och huxar så kött så tåsar nästan och mätar det kött. Han väldigt provocerande. Jag hade ångt ut här i Tossviana så är det så kött att jag röjnar nicka där man ska nicka och så, men det är inte alltid att ordentligt fejda vi som säger, kan man säga. Det att Brynhild provocerande, det kanske en part av hennes styrk. Tror att hon häver argumenten i ordet. Fransmännen röja Edvi Plenel, förvärande chefredaktör av Le Monde och nu av Allnet avisen Mediapart och föringar röja Brynhild Thomsen. Brynhild Thomsen känd som en kritisk journalist och en klokkur eklojare i samfunnsgångene. Så i 2006 har hon varit bläsjord av Malating, och framan undan har hon starvat speg i Kjønvarten og i Utvarten, og et skifte var hon frilansstarfalk til BBC Skottland. Ta en kjønner som kjønner så det grunta i, og hon tar seg opp, du føler ikke at hon krokkvar nekka. Tøyndene brukar vi kvart Brynhild som vi mestjer at ha politiske evner oppe, og politikeren tar seg svart, og vi skiljer egentlig ikke 4 ganger. Så var hon till en inlugga som har grejnat det här. Och hon har nog pedagogiska evner till hon dår öliga väl. Och så tår hon öliga väl. Och det damer och hittar hon öliga väl. Folk som tårar sig igen. Faktiskt så är hon nog så maglig. Så inte orolig faktiskt. Brynhild hon är stottlig. Och hon brukar det här vid humor till att sätta tingen i perspektiv. Ofta är hon stottlig utan att vi är ute. Och så har vi andra flänna för att hon ska finna ut av det. Du har en lögman som fullkomliga bläser på sin egna flock. Ja, men så kunde det inte gå till han som lögman, som lejare. Nej, men kvärt fart och så i stegen 4. Ja, så släpper väljarna se sig i huxan. Hvis man ska bruka en sån boxekampa-terminologi alltid, så vann hon öliga ofta. Man kan inte ta sig om knockout, men så med teknisk knockout. Superleisen att vi har en skriven person som lögman. Och han går tagit dit. Nei, det gjør vi ikke. Det var flere politikere som ikke klarer seg så øyelig vel, halvt ut i stolen man kjenner. Valdsmissnusland og korrupsjonen vil avhaltande skaka. Det snur seg ikke om allbøylig journalistikk, det snur seg om journalistiske skorvidgerer. Du føler at du kan lyta av henne. Det nok støtninga mye at man hever vi journalister gjøre, at du liker å ta seg, og det kanskje skal endurgjøres. Så är det trycker i att det som är endurgivet till väldigt det som kom fram. Ja, Brynhild. Det var stort lite. Ja. Och så väl. Till över har Rose. Ja. Och här var Ölanek, alltså du måste bara kopiera såna här så kan. Det ska det. Det skriver ner. Men Jenny säger att han har ju aldrig damer. Det var väldigt gott. Självant det är ju grundläggande kontroll. Ja, det. Jo, det som är för börja vi till vi samlar vi till det som är sett samband vi och kanske ett något undersökt samband med det är indignation. Ja. Det ett år som journalister brukar också men det är inte för öll att ta så där nej. För det halt är öll för någon så att ta redan nej. Ja, det betyder öllanek. Det är en hjärtaslotter och i gerande stenen och i fagliga visionen som helt tänker de kvarant. Du ska jag vill se att du ska föra rasande till arbetskväll morgon men det hjälper att vara indignera. Och är du inte indignera som journalister så gör du inte ditt arbete nog väl så har du inte så har du inte kanna och griva någon ekvar server fram till godan skulle veta att det ekvar vill indignera om så och i det andra dömes hända han folkatkvävan här. Alltså hon har verkligen alltså hon har haft vissa stora väldiga indignation.
Det är Hvis du skal liksom lyse indignation, hva det? en indignation, eller den indignationen är tås om. Det är ta jag vill säga att vara hörm är ett förvakt år. Det är mer energiskt än det och det är mer rätt än det. Det tar vi till blöver eller är blöver örk exempel han. Jag blev örk om att tingen vara gjort på en vanlig måte. Jag blev örk om att sust kjente skatta pengar vara osla i borster till bortting som inte för att komma fram alla. Jag blev örk och indignerad om att vi inte huxa att vi exporterar en hel generation eller vi lever i förrjun och en hel generation manglar och intresserar oss 24 hur kunna få det hemmater. Jag blev indignerad om öjlarna. Det stämmer att du särskilt och allt det som jag blev indignerad om. Ja, men det är år som hörm och örk och allt det där. Ja. Är det sträv att vara indignerad? Nej, det är det slett inte. Det är öjlarna energi och kraft och som du fast ur indignationen. Du fast inte gjort. Kanske man nästan kan lyda sig live och bara en fräkare. Jag borde jag skilde ju något. Han säger att det var orolig. Det har han pura rätt och så tar jag så nöjst att ta mig samman och affära rotta så hjälper det att vara å. Det är kanske inte den samma indignationen men kanske man knappt det är så ska rota upp. Och tog först en stora och god energi ut av att vara indignerad. Tog att man ska anse alla sina efter. Indignationen hon är här men det är harfunt så är resignationen här. Och hon är den rena dig. Det är så att minne om när man inte tar värdig ner man Thunberg så känner jag. Att du resignerar och blir du ger upp. Du ger upp och blir lika sal, du lägger det i handkotcherna. Gott så jag vad ska så snart allt vara så en skilu för under och det vara en skilu för en gott. Det är resignation och det kunde vi det. Så kan man lägga gråt och dyn och så har man inte givet upp. Ja. Indignationen här först just när. Vi skulle inte vara så vi skulle inte vara så makelig och resignera. Det har vi inte grund till att vara. Vi skulle helt vara rasande, indignera och färdig arbete. Så arbeta näck mer. Och få näck mer från hund än vi gör. Upplever du tan öjen näkrande över tan indignation över växla vi att du gänjar eller att du bara gänger skältar alltså på den måten. Förstanta dig alltid att du brukar vara positivt. Det är positivt att indignera att man vill bröda en tillstånd. Upplevde du motsatt att det är faktiskt grinjar och natter alltså bara. Inte nej för men det kanske du det gör att han för musik. Det ska inte det vet jag inte. Det vet jag inte men nej jag hade inte mest det här så nej. Alltså onkeln är ganska jag kan huxa själv vad ska nu skruva loss en ny för volymen ja. Men nej jag har tvärtom emot hade jag att jag arbetar i en arbetsplats, en fantastisk arbetsplats här redaktionen är här och det är öjliga gott rum för nämligen indignation, eisne raseri och eisne osämjon och alla de här tingen som vid innanför tandboxeringen löva på nördarna och det är så snart det ska vara ta ett arbete vid sövon och du gräver eisne och samfällagsins skuggasfria ting som inte fungerar små korrupt ting och ting som allt är brott och så är det här man blir rasande indignerad och så finner man något där kan vi färra vid hur ska vi vinkla så sövnen här och så får man igång då för att exekvera. Blir halt kvätt med det från indignation kommer det från att du var helt liten. Alltså det kommer pastvist ut att är vuxen upp i en hem här och vi alltid har eller tej är alltid vi tej abonnera på en rikväg av visum på förskon danskon och amerikanskon och så och här vi pappa min han fick ett raserianfall om jag vet inte Ariel Sharon är just också i Israel så var man tjejer så blev man och det också han inte ung så gammal man var men eisen alltid är att det komst av att en tar över inkre alltså ordentligt smartjenta, det var ju fysiskt. De var väl utrått. Och jag ett fantastiskt hårt skott och spelade bordtennis och badminton och jag vet inte kvärt. Men så knappt så miste jag de fysiska krafterna. Jag gjorde verkligen sockersjuka, diabetes 1. Jag hade fått det inte för det göra men det var en period där jag knappt miste mina krafter och visste inte hur. Det gick ganska en 2 år att bli stäffast. Och jag hade kompensera. Alltså den fysiska raststyrkan
och energin som är heje. Hon måste för onkestan, ja. Så jag alltid här är en växelvirkning att hon alltså uppe i oss ett hash och brukar det så här, ja. Alltid det var här. Nu så vi just inslagen här Berglöf vi så mynter att du arbetar i sjön. Du varst och sjön var några år och tar runt om kreppen och allt det. Hur vet han tog? Det var helt offentligt. Alltså det var en offentlig tog. Man kan inte umynda sig här hur allt skärgeist under ödlon i färgen. Färger får i husagäng. Folk får från huset och hemme. Och jag var i praktik. Jag kom hem som föräldrarna dog inte har med reisen bänt ha. Och jag var här uppe och kan vi husen och kan vi Björn Heijon han bjöd in till en störst fund ut i lärarskolan bara så snart som en ting och bjöd säthusägaren som var ju svarare krepp. Jag får ut här. Bägge var journalister men nästan tror jag att alltså man visste ju inte lån och folk flyttade av landet och det var otroligt alla söverna man skulle göra. Det var fantastiskt i varslen till dömes. Arbetslösa skipan hon sa inte dagsens ljus för det var allt för sent. Det var ju arbetslöshetsprocent i förrän var ju 20%. Det var reinterska, nej och eländighet. Och arbetslöshetsskipan helt till på en sån varslen här. Statsmannafälla är ju det. Först när kvann där skulle det betala pengar ut. Det var så mycket pengar. Det hade inte så pengarna. Här står en kö och jag blev ofta sänd om man är trönta eller av åttna om man är gera inslag här nerifrån från så köen här det stod vi tom och bankaboken och grådde som möte tar och ta första stjorden Torger Nilsson måste bara barrikadera sig innanför och stånka horarna ja. Och öllnes ner förfärligt ja kreppen till ta till något som ordentligt som igång vi journalistiken. Heta myndade han upplevingen. Det var inte bara han upplevingen det var han kulturen jag kom in i. Jag kom in i en kultur i varslene som valde i ta sista forsen och fram till mitt i 90 och kanske inte långt reisen ja. Det var en fantastisk kultur. Jag var tillsammans med otroliga stora individualister som journalister. Här var Dagmar Johansson Näs, beundrar väldigt öliga talentfulla Trondor Djurus, en av de bästa journalisterna som var Össur Vinterreik, Ramla Freker och kvassa journalister eisne, Åtne Gregersen var eisne här. Och det var den kulturen som valde i varslene ta. Det var en pionerånd som säger till, vet du hva? Vi är den kritiska rötten, vi är den ohäfta journalistiska, inte boxe neven, men vi är ju alla för en steineren i skolan och valshävaren och det var också en mission och det var det som jag blev upp allt i. Det var ju bara en novisa som var i lärare, ja. Så det var helt fantastiskt. Det var mynda mig helt osalig. Och det görs du framvägs. Nu du görs du bara det malat som bläs gör. Ja. Hur stor tydning har det alltså det här att journalistiken han ju var en kreppe. Så vi var i kreppe 2 men journalistiken var i kreppe det sätt ni har det jag vill ha inte för den journalistiken veckan ett någon så förskällt. Hur helt det till journalistiken har det i förrjun på nu? Jag har alltid att han kunde haft det bättre. Som stjärna häver han det värre än ärastjärna. Alltså jag är glad för det. Det är inte dilja för det att det måste vara jag någon en rossakor av det är vi till sättning arna. Och vi då var sparst neck, vi då var skård neck och det var öla svårt. Men det som är rande är om det är att och i hela perioden här vi då sparst så neck att det var etnast att styrka chattnerna som är journalistiker. Han ohäfte och kritiska journalistik. Han är starkare nu än han var för några få år sedan i Arve kom in i krepparna. Det hade ett fantastiskt kvantelopp att ha just 4 eller 5 medarbetare och i den här svaretiden som vi tar över i. Men jo, som bransch är det hemma vid eisne för är det allt från ett borster gratis akkurat som man har alla möjliga ärastan. Och det uppstår eisne tog att nätet var så spännande. Hemmasöjor och det skulle blinka och det skulle vara tivoli kvönte och då är det så med lilla stammarna, lilla chattnerna att göra det så med tingen, ja. Så nöjes du att alltså det är ju blivit på bekostning av till någon existensberättigelse som är journalistiken att allt heter här vill görs. Och samstundes uppälde och generation, att en generation om att journalister ska inte betala för information. Och det är slott nu, Högna. Det är slott. Ja, men det är inte. Man ska betala för att få en god vörre. Och vi kan inte leva utan journalistik, kritiska och ohäftan journalistik. Toita kunde vi inte. Visst du mer av ett samfälle,
ett demokratiskt, moderna, välfungerande samhälle som inte har en starka ohäfta press. Det blir stil. Hur du bruk för en starkare ohäfta pressen? Kommentar till dem BBC här för då allt höjden av nätet för inte. Det är public service för inte till skattebetalare som betalar. Det är en skattebetalare. Ja. Betalar för min information hända timon. Det är inte som är gratis. Inte är gratis. Ja, okej, du menar att du vill ha mer skattepengar? Nej. Nej. Man ska melda sig och det nätet för. Man ska köpa visna. Det är inte så, det är inte rocket science. Köpa visna. Så det var inte. Jag visste inte det här. Ja, men till lukka mycket vi snackar om papper eller kanske plattform vi snackar om. Ja, till lukka mycket. Så du menar att du har folk papper är inte detta. Nej, här är stadigt hundar till papper. Men så man inte läser minst att flyta sig över och hinner plattformarna om det heter iPod eller om det heter apps eller om det heter. Och det är inte problemet. Problemet är att vi skulle ha pengar för det och en säga för plattformen till läs då. Du ska köpa gratis för att läsa då till en iPhone. Ha? Lösningar? Nej, men nej, du ska pröva att finansiera en av oss. Det är inte ett problem att du finns internet. Alltså vi som tonlagar har ju samma problem med. Alltså vi får skälta samma som kanske kunde ha kört vis vi. Alltså det är akkurat samma problem med vi kommer alltid att vänta tøysøvene. Det blir stig. Nej, men det är sagt att det inte kommer vänta sövene. Det är helt det som är advokerar för i behöver. Men hvis du ska kunna göra twin tone like, hvis du ska kunna göra twin tone like, så krävs det futching till att göra det. Det kostar att göra det som till gör. Det kostar att göra det som är gör och det må kunna betala för. Så nej. Hade en torr nöd att utvisa folk om att de skulle ha bruk för det, eller vad? Jag håller inte är naivt att säga att det blir sagt hans väl till. För det första så är vi i förrjun och i särstöven. Alltså vi har problemen i akkurat det som det har ärastan. Men vi och demolating håller är i särstöven att hvis vi luckar i morgon. Jag tycker det är ödligt budget av demolating lucka i morgon. Och hela vi en Örlanda, ja men så var det framhållande 1995 era av så var bara en lucka, inte sant? Det gänger inte. Vi där och har vi en god position, ett gott utgångspunkt. Och plus det vill vi följa, vi är till ett avmarska publikum som ska ha bådskapen ut till och till sätta vänta skuten i följer. Vi har varit ute i öron vad ska man säga, vi har sett det senaste åren era brödingar så vi hilde våra öliga rinkar att vänta. Jag vet inte vad man kan säga. Alltså vi huxar upp det samtidigt kvar vi var för 2 år och så igen. Spola så fram till det. Alltså det tar att tror så hur du vänt en hookbord, ja. Och det kommer till att samföra folk om att de skulle betala för att visna och det bara få folk att träd så kör det fint och det har alltid inte några problem. Hade för det senaste. Vi sålde all det brinner för journalistiken. Ja, det var någonting. Fanta.